I den här uppgiften så ska jag bestämma ekvationen för en linje som går igenom punkten 2 minus 3 och har samma lutning som den här andra linjen, minus 3x plus 8. Och då ska vi se, hur ska vi göra då? Jo, det är så att linjer som har samma lutning har samma k-värde. Så att jag vet det att k-värdet för den här linjen som jag ska räkna fram är ju då minus 3. För k-värdet får jag fram här då. Där. Sen när jag vet k-värdet så kan jag skriva räta linjens ekvation. Jag kan skriva y är lika med kx plus m. Och så sen så skriver jag i det jag vet. Jag vet att lutningen är minus 3. Och jag vet att den här linjen här som jag ska bestämma, den har en punkt som den går igenom. Och den här punkten bestäms av de här två, eller av den här koordinaten då. Och x-värdet är 2, y-värdet är minus 3. Så att jag skriver in y-värdet där, så att jag får minus 3. Jag skriver in k-värdet där, minus 3. Och jag skriver in x-värdet där, 2. Och så sätter jag in det här okända m-et som jag inte vet av. Då ser jag det att minus 3 är lika med minus 3 gånger 2. Och minus 3 gånger 2, det är detsamma som minus 6. Sådär. Minus 3. Och så sen har vi plus m. Sådär. Jag tar och adderar 6 på båda sidor. Så då får jag att jag får att 3 är lika med m. Och då har jag bestämt vilket m-värde den här ekvationen har. Och sen tidigare har jag bestämt vilket k-värde ekvationen har. Så min räta linjen är y är lika med minus 3 x plus 3. Sådär. Och i B-uppgiften, här har jag två stycken punkter. En annan linje går igenom och jag ska räkna ut lutningen för den här linjen som går igenom de här två punkterna först. Och där är det så att lutningen, mitt k-värde, är alltid lika med förändring i y genom förändring i x. Det här betyder alltså förändringen i y-led delat med förändringen i x-led. Och så ser jag här. Här har jag x-värde. Där har jag y-värde. Där har jag x-värde och där har jag y-värde. Om jag ser här på y-värdet, därifrån till dit, hur mycket har det förändrats? Jo, det har gått från 8 till 16, alltså det har ökat med 8. Och om jag går från 10 till 14 så har det ökat med 4. 8 delat med 4, det är lika med 2. Så k-värdet, jag kan skriva det här under, är lika med 2. Så, för den linje som går igenom de där två punkterna. Och då vet jag det att lutningen på den här linjen som jag ska bestämma var ju lika stor som lutningen på den linje som gick emellan de två. Så då vet jag k-värdet. Och jag vet också på samma sätt som i A att den här linjen som jag ska räkna ut, den går igenom den här punkten när x är lika med 2 och y är lika med minus 3. Så att då skriver jag räta linjens ekvation så här. Kx plus m. Och så skriver jag i det jag vet. Jag vet ett y-värde, det är minus 3. Jag vet ett x-värde och jag vet ett k-värde. K-värdet är 2 och det andra är 2. Sen plus m här. 2 gånger 2 är lika med 4. Jag flyttar över på den sidan, alltså jag drar bort 4 från båda sidor. Så får jag minus 7 är lika med m. Och då har jag bestämt m-värdet. Och den räta linjens ekvation
blir då, så skriver vi y lika med, och istället för k så sätter vi in det k-värde jag har, alltså 2. Och istället för, vi skriver ett x där. Och istället för m-värdet så har jag minus 7, så att det blir minus 7 sådär. Och här då har jag min räta linje som uppfyller det här villkoret.